Lasse Larsson föddes 1915 på Kättebo, en arrendegård under Knobesholm. Föräldrarna kom dit från trakten av Fjärås i norra Halland. Fadern Gustav var sågförman och han och hustrun Anna hamnade så småningom vid sågverket i Blommegård i Getinge. Efter en tid anställdes fadern som förman på Knobesholm, där han kom att ansvara för sågningen av bokstavar som sedan användes för tillverkning av smördrittlar och andra slags tunnor. Lasse hade tio syskon, födda mellan 1901 och 1919. 17 år gammal började Lasse jobba som målare, men under vintrarna då det fanns lite jobb fick han istället hjälpa till i skogen. Grundförsörjningen var dock det lilla jordbruk som hörde till gården Kättebo. Under krigsåren låg Lasse i beredskapen och passade då på att köpa en motorcykel för 100 kronor, en Harley-Davidson 750 kubik som gick på gengas. Han sålde den efter några år för tusen kronor, även om han långt senare ångrade att han sålde motorcykeln. Lasse gifte sig efter kriget med Marta I hennes barndomshem huserade telefonstationen i Asige, en station som hölls öppet sju dagar i veckan året om mellan sju på morgonen och sju på kvällen. Telefonstationen var i drift fram till början av 1960-talet, då Asige fick automatstation.